stollar i detta långa land. Det vet jag sen jag tittat på annonsen ifrån Grand. I aftondans med gravlax och en oxfilé för två. Och priset innan groggen 301,53. Nej tacka vet jag logdans. Där får jag fara som en fotsvans mellan stampande klampande ben. 10 kronor i entrén. Och mat äter jag hemma. Brännvin kostar mig en femma. Och mi och maj på Lopartaj. Det finns resurser i min kavaj. På krigen ska man tacka för att man kommit in. Och klagar man på maten så säger de försvin. På logen blir man utstängd, det är idrottsföreningens idé. Inslängd, utslängd och inslängd och man betalar ny entré. Ja, tacka vet jag logdans. Där får jag fara som en fotsvans mellan stampande, klampande ben. 10 kronor i entrén. Och mat äter jag hem. Brännvin kostar mig en femma. Och mi och maj på Lopartaj. Det finns resurser i min kavaj. På krogen är det slipstvång med artig stil och hej. Man bockar och man bugar. Får jag lov, men hon sa nej. På Lopdans är det annat. Där vi handbar den sjudande älv. Och hittar man ingen partner, då får man dansa med sig själv. Ja, tacka vet jag logdans. Där får jag fara som en fotsvans mellan stampande, klampande ben. 10 kronor i entrén. Och mat äter jag hemma. Brännvin kostar mig en femma. Och mi och maj på Lopartaj. Det finns resurser i min kavaj. Ja, tacka vet jag logdans. Där får jag fara som en fotsvans mellan stampande, klampande ben. 10 kronor i entrén. Och mat äter jag hemma. Brännvin kostar mig en femma. Och mi och maj på Lopartaj. Och mi och maj på Lopartaj. Och mi och maj på Lopartaj. Finns resurser i min kavaj.